Hur kan insulin aktivera glut-4 och sänka blodsockret? Jag heter Niklas Dahlén och är lärare på Hälsogymnasiet i Bonus. I den här filmen så kommer jag gå in ganska djupt på hur det här fungerar. Men jag tänkte börja med den här bilden som visar lite mer översiktligt. Och det som sker är ju att insulinen binder till sin receptor. Vi kan tänka oss att det här är en muskelcell. Glut-4 förekommer ju framförallt i muskelceller och fettceller. Då. Muskceller är ju väldigt viktiga för att reglera blodsocker för att de tar upp mycket blodsocker för att använda det som energikälla. Insulin binder dit. Insulin fungerar som en ligand. Det betyder att den kan binda till en receptor och orsaka en biokemisk reaktion inuti cellen. Och det som sker då är att en signaltransduktion startar. Det är som en signalkedja där olika ämnen aktiverar varandra. Ämne 1 aktiverar ämne 2 som aktiverar ämne 3 som aktiverar ämne 4. Ungefär som dominobrick, om man puttar på den första så kommer alla ramla. Och man kommer få till en reaktion i cellen i det här fallet. Då. Och det som sker är att signaltranstruktionen leder fram till en vesikel som innehåller glut 4. Och en vesikel det är en membranomsluten blåsa eller membranomsluten boll. och Många vesiklar innehåller olika saker som ska utsöndras från cellen. Men i det här fallet så finns det glut-4-proteiner, de sitter i membranet på vesikeln här. Då. så att De är inte inuti, utan de är liksom på membranet. Och fördelen med det är att när vesikeln aktiveras så kommer den åka ut till cellmembranet. och Då kommer den liksom sammansmälta med cellmembranet och när den gör det så kommer då glut-4 automatiskt infogas i membranet istället för att utsöndras. Och det är det vi vill åstadkomma. För då kan glukosen åka in i cellen. Och det sker genom faciliterad diffusion. Diffusion innebär att ett ämne transporteras från en hög koncentration av ämnet till en låg koncentration. Så det är mycket glukos på utsidan och lite på insidan. Och sannolikheten kommer att vara att vi kommer att få en förflyttning av glukos från utsidan till insidan. Då. Och facilitera betyder att det är underlättad på grund av att det är ett kanalprotein eller transport, transportprotein som underlättar den här transporterna. Lite viktiga begrepp har jag skrivit upp här. Jag går inte igenom allting där nu, det är ungefär det jag har pratat om precis. Lite mer om glut 4 kanske här. Det finns totalt sett 12 stycken olika glutproteiner som man har upptäckt, glut 1 till glut 12. Alla de här har alltså betydelse för glukosupptaget då. men de förekommer i lite olika celler och så. Men det är inte så att bara glut 4 förekommer i muskelceller, utan muskelceller, ja, dels förekommer glut 4 även i fettceller till exempel, men det finns även andra glut 4 som finns i muskelceller och fettceller. Glut 5 till exempel finns i både muskel och fettceller och glut 5 sköter upptaget av fruktos till exempel. Då. Mm, den här signaltransduktionen, som jag visar lite kort, som jag kommer gå in på mer fördjupat strax här. Där kommer olika ämnen aktivera varandra. och Den här aktiveringen sker genom något som kallas för fosforylering. Och det innebär att proteiner och även andra molekyler kan det vara, aktiveras genom att en fosfatgrupp sätts fast på proteinet. När den här fosfatgruppen har satts fast, då är det ungefär som att man väcker proteinet. Det får mer energi, då kommer det kunna aktivera och reagera lättare med andra ämnen. Den här fosfatgruppen kommer från en ATP-molekyl. ATP bildas ju med hjälp av fettsyror, kolhydrater, proteiner, så kan vi i mitokondrierna, framförallt i mitokondrierna tillverka mycket ATP. ATP är en energirik molekyl som används till massa processer i kroppen. I muskelceller används det till muskelkontraktioner. Det används för att nervceller ska kunna eller skicka nervsignaler. Det används för transporter in och ut ur cellerna. Till natriumkaliumpumpen pumpen använder väldigt mycket ATP till exempel. Men även till signaltransduktioner för att aktivera olika ämnen. Så det som sker är, här har vi ett inaktivt protein. och en fosfatgrupp från ATP kommer kopplas på och då får vi ett aktivt protein. Det som blir kvar av ATP är då ADP, adenosin, difosfat, två stycken. Tidigare heter det adenosin trifosfat. Här har alltså lossnat en fosfatgrupp och fastnat på proteinet. Då har vi fått ett aktivt protein. Och fosfor sköts av enzymer som heter kinaser. Så att de kan alltså binda det inaktiva proteinet och ATP, -t. Så de kommer i kontakt med varandra och föra över fosfatgrupperna. Eller föra över föra över, jag kommer visa strax hur det här går till. Eh, hur fosforregleringen går till i detalj då. men det enzymet gör är egentligen att hålla dem på plats mot varandra och underlätta reaktion mellan dem kan man säga. Det fosforulering är en motsatta processen och då kopplas det bort en fosfatgrupp så att från proteinet kan det kopplas bort. Om man kollar här. Här har vi ett aktivt protein med en fosfatgrupp. Men då kopplas det bort med hjälp av enzymer som kallas för fosfataser eller proteinfosfataser. Och då får vi ett inaktivt protein. Och det kan också vara viktigt i vissa processer i cellen då, att man vill stoppa upp en då. Här nere har jag också skrivit att i andra typer av signaltransitioner kan det vara de som aktiverar proteinerna medan fosforyleringar inaktiverar. Så det kan vara tvärtom. Och det kan bero på vilka, ja, beroende på vilka ämnen som ingår i signaltransitionerna och hur de fungerar. Så kan det vara lite olika vad som aktiverar dem och vad som, inte inaktiverar, eller vad som inaktiverar dem. Men just när det gäller den här signaltransitionen när insulin binder till receptorn och vi får Aktiverar och Glut4 till slut då. då är det fosforregleringar som aktiverar och det är som kan inaktivera. Vi kommer att kolla på sen i en annan film när jag pratar om insulinresistens. Då kan vissa ämnen utföra defosforreglering vilket inaktiverar signaltransitionen vilket leder till att Glut4 inte aktiveras och då får man alltså insulinresistens. Då fungerar inte signaltransitionen som den ska. Men det är en helt annan film. Mm. Det är tre aminosyror som är lämpliga för fosforylering och det är tyrosin, serin och trionin. Och de är lämpliga för att där kan det kopplas på en fosfatgrupp på grund av att det finns en OH-grupp. De här tre aminosyrorna har en sidokedja och på den sidokedjan sitter en OH-grupp. Alla aminosyror har ju sidokedjor men det som är specifikt för de här är just att det finns en OH-grupp där. Och det är nämligen så att syret i den här o gruppen kan göra en nukleofil attack på fosfatgruppen och binda fast fosfatgruppen till sig själv med hjälp av en polär kovalent bindning. Det kommer jag att visa mer i detalj alldeles strax. Då. Det kan också vara värt att nämna att det främst är tyrosinfosfor som sker i just den här och Det innebär ju att fosforyleringen sker på aminosyran tyrosin. Men det finns också serin och trioninfosforolyleringar som jag kommer att visa strax här också. Ofta skriver man att fosforoleringen sker på tyrosinrester eller serinrester eller och Anledningen är att aminosyrorna som finns i ett protein de är ju inte 100% intakta. För att när aminosyran kopplas ihop till ett protein så spelkas det bort atomer som ger upphov till vatten. Så att i stort sett är det ju aminosyran men det är några atomer som fattas då. Så att därför kan man i litteraturen stöta på att det står tyrosinrester eller serinrester. De enzymer som sköter det här kallas för tyrosinkinaser om de kopplar på fosfat på en tyrosinrest. De kallas för serinkinaser eller treoninkinaser om de kopplar på på serin respektive treonin. Då ska jag visa lite fördjupat hur insulin aktiverar glut 4 och sänker blodsockret. Och då kommer jag ta med de här fosforyleringarna. Insulin binder till receptorn och det kommer att aktivera receptorn så att den faktiskt fosforylerar sig själv. Det är svårt ord det här. Det är nämligen så att de här gröna delen på receptorn, där finns det delar eller domäner som fungerar som enzymer. Så att de kan själv ta ATP, spelka fosfat och koppla på. Och det här gör att receptorn, receptorn aktiveras av insulinet och när den har kopplat på fosfatgruppen, alltså fosforalyserats, då kommer IRS-1 kunna binda. De här fosfatgrupperna, de har kopplats på på tyrosinrester. Så det här är alltså en tyrosinfosforylering som vi pratar om. Det kan också vara så att de skulle kopplas på serin eller treonin. Men då blir receptorn inaktiverad, då fungerar det inte, då kan inte IRS-1 binda. Så det måste vara på tyrosin för att det här ska fungera. Så tyrosinfosforilering av receptorn. IRS-1 står för insulinreceptorsubstrat 1 och den binder till just fosfatgruppen. Och när den binder till fosfatgruppen så kommer receptorn fosforylera IRS-1 och då har den blivit aktiverad. Och när fosfatgruppen sitter på IRS-1 då kommer PI3K kunna binda till IRS-1. Den binder också till fosfatgruppen. Så det blir liksom som handtag där de kan binda. Det sker dock ingen fosforulering av PI3K men den blir aktiverad på grund av att den kan binda. Sen kommer den i sin tur starta några fosforuleringar. Den kommer först fosforylera lipider i cellmembranet. Det sitter fosfolipid med fettsyror. De kommer fosforuliseras och sen kommer de i sin tur kopplar på en fosfatgrupp på ett annat protein. Då. Men jag har förenklat det här lite grann så att det inte blir för mycket att komma ihåg. Så att det leder fram till det är att ett protein som heter PKB eller AKT, det är två namn på samma protein, ofta skriver man sådär. Det kommer leda fram till att det proteinet fosforyleras. Och här är det faktiskt en serin och fosforylering. Nu har jag bara ritat ett fosfat då. Det är faktiskt både en serin rest och en trioninrest som aktiveras, eller fosforyleras. Och det krävs båda två för att vi ska få full aktivering av det här proteinet då. Sen kommer det här proteinet aktivera de här vesiklarna. Och det har man forskat om en hel del, hur den här aktiveringen går till. Och det är en hel del detaljer där som jag inte kommer gå in på. Så att jag förenklar det. Vi kan bara säga så att PKB-akt kommer aktivera de här Och då kommer de åka ut i cellmembranet. Och Exakt hur det här går till vet man inte heller riktigt. Man tror att cellskelettet kanske är inblandat, att med hjälp av cellskelettet kan det åka ut. Men jag har läst en del om det och jag tänker inte gå in på några detaljer här heller, utan även här förenklar jag en hel del. Sen kommer visikeln, precis som jag sa innan, sammansmälta med cellmembranet. Glut 4 kommer infogas där och då kommer glukos kunna åka in i cellen. Så jämfört med förra översiktliga bilden så har jag här gått in och visat lite mer detaljer och tagit med det här med just fosforyleringarna. Fosforilering, att det är viktigt för att aktivera de här olika ämnena. Sen är det mycket att komma ihåg. Så här har jag skrivit ner allting. Jag kommer inte gå in och förklara det här en gång till, utan ni kan trycka på paus. Ni kan skriva av det eller vad ni vill göra, läsa igenom det. Och när det gäller namnen, PKB står för protein kinos B. AKT är inte en förkortning, utan det är ett namn som man har tagit av en helt annan anledning och jag orkar inte förklara det. Så att klicka in här eller gå in på den här länken så får ni en förklaring till namnen där. Om ni nu är intresserade av det. Pi3k står för 3 3-kinas Typ sånt uttal. Så att det är lite konstiga namn. Så ofta väljer man att använda de här förkortningarna. Här fortsätter det. Tryck på pause, skriv av eller läs igenom i lugn och ro. Jag tänkte att vi skulle kolla lite grann mer på insulinrecept om vad som händer. Insulinreceptorn är en tyrosinkinasreceptor. Det har att göra med att den fosforoducerar sig själv på just tyrosinrester. När insulin binder så binder den till alfa mellan två stycken alfa Så receptorn består av de här två stycken alfa och två stycken beta-enheter. när insulinet binder dit så kommer det att ske en konformationsförändring och det är samma sak som en strukturförändring. Och det leder till att betaenheten aktiveras. Och betaenheterna innehåller så kallade tyrosinkinasdomäner. Det är områden som fungerar som enzymer. Och de fungerar som kinasenzymer. Så att de kan utföra fosforyleringar. Så att när betaenheten aktiveras så kommer de här kinaserna fosfor receptorn. Det kallas för autofosforreglering för att det sker på sig själv. Det sker med hjälp av ATP. Fosfat från ATP kopplas på. Det sker inte bara på två ställen utan jag tror det är 60-12 olika ställen det sker. men jag förenklar lite. Och som jag sagt innan. IRS 1 kan nu binda då. Binder till fosfatgruppen. Och det leder sen också då till att IRS-1 fosforyleras av receptorn och nu kan pi 3 k binda till IRS-1. Och sen fortsätter då som leder fram till att Glut-4 aktiveras till slut. Då. Här har jag skrivit ner exakt hur insulinreceptorn fungerar. Det står lite mer fakta än vad jag kanske tog nu muntligt. Läs gärna igenom det här så har ni full koll på hur en insulinreceptor fungerar. Då ska jag förklara hur den här nukleofila attacken går till. Nukleofil attack är någonting som är väldigt vanligt i kemin. Det sker i många olika reaktioner och därför tycker jag det är viktigt att man förstår hur det funkar. På bilden här så ser ni ett protein och jag har visat tre aminosyror, aminosyra 72 73 och 74. Och syftet är att ni ska förstå att det är många, många, många aminosyror som sitter ihopkopplade. Och det fortsätter här då. Och då har jag ritat exakt hur aminosyran tyrosin ser ut här. Och sidokedjan det är den här delen som sticker ut här. Och det som var specifikt för tyrosin, serin och trionin det var ju att det finns en OH-grupp. Och det här syret har förmågan att utföra en nukleofilattack. Det här syret är en nukleofil. Nucleo syftar ju på kärna och fil syftar på att man älskar något. Så nukleofil betyder att det är en kärnälskare, kärn, eller att den gillar positiv laddning helt enkelt. Och vart finns det positiv laddning? Jo, på fosforatomen. Det finns ju protoner i kärnan hos alla atomer och det är de som är positivt laddade som kan attrahera negativ laddning. Men den här positiva laddningen känner syret av, eller elektronerna här känner av den väldigt tydligt. På grund av att elektronerna här, bindningselektronerna, har de här syratomerna dragit till sig. Syre är väldigt elektronegativt, drar åt sig elektroner. De här elektronerna har liksom förskjutits mot syratomerna och det gör att det blir väldigt mycket protoner här. Lite elektroner och mycket protoner. Så att de här elektronerna här kommer att attraheras av kärnan med de här protonerna här. Fosforatomen är en elektrofil. Det betyder att den älskar elektroner. Eftersom den är positivt laddad så attraheras den av negativa elektroner. Syret är en nukleofil. Den attraheras av positiv laddning. Så att, och en innebär att en nukleofil attackerar en elektrofil. Och vad sker då? Jo, de där elektronerna kommer dras mot atomkärnan som är positivt laddad och lägga sig mellan syret och fosforatomen och skapa en bindning här mellan, en kovalent bindning. Och eftersom det är olika atomer så kallas det för en polär kovalent bindning. De är fortfarande lite förskjutna mot syret för syret är mer elektronegativt då. och då är det en polär kovalent bindning. Eh, det här innebär ju dock att syret delar med sig av elektroner och det gör att syret blir lite mer positivt laddat. Man kan ju säga att den ger ju bort en elektron till fosfor. Och det gör att när syret blir lite positivt laddat så blir det ännu bättre på att dra till sig elektroner. Så att de där två elektronerna som tidigare också har lite förskjutna mot syret kommer nu förskjutas fullständigt till syret. Och det gör att det här vätet lossnar och ger upphov till en vätejon. Så att det här är resultatet som sker. Kvar här blir ju tre syratomer. Den där syret blir på den här. Fosforatomen, jag kan gå tillbaka här. Det där syret kommer ju stanna kvar här. Och därför blir det så här. Nu har jag alltså fått ett aktivt tyrosinfosforulerat protein. Och det är ju den här fosfatgruppen som IRS-1 sen kan binda till då. Det som blir kvar här kallas för adenosindifosfat och difosfat för att det är två stycken fosfatgrupper kvar. Det här är en substitutionsreaktion som sker. Det är också en vanlig typ av reaktion som sker. Och det är inte det att det är två olika typer av reaktion utan man kan säga att det är en nukleofil substitutionsreaktion. Det är en nukleofil attack det som sker men det övergripande reaktionen som sker det är en substitutionsreaktion. Och substitution innebär att en atomgrupp byts ut mot en annan. Det finns andra typer av reaktioner, eliminationsreaktioner, där ett ämne försvinner men ingenting tillkommer. Men här är det någonting som försvinner och någonting som tillkommer. Och här kan vi tänka oss att det är den här fosfatgruppen som står i centrum. Och det som tillkommer, det är proteinet här, syret binder dit, den tillkommer. Och vad är det som lossnar? Oh. Resten här. ADP lossnar ju. Så ADP är en atomgrupp som lämnar. Så att proteinet kopplas på. ADP försvinner. Så att det är en form av substitutionsreaktion. Och den sker på grund av den här nukleofilattacken Och vad är då enzymernas roll? För det är kinase som utför det här. Jo, det är att binda substraten. Substraten är ju proteinet och ATP binda dem, hålla dem i en position så att de kan komma i närheten av varandra. Syret, om det ska kunna reagera med fosforatomen så måste de komma i närheten av varandra. Annars kommer det inte kunna ske, den här reaktionen Så att det är mycket det som proteinet, eller kinasproteinet utför Sen har jag beskrivit det här i detalj. Det är bara att läsa, stoppa och läsa. Och lite begrepp här. Det här är begrepp som jag har gått igenom i den här filmen. Förhör gärna dig själv på de här begreppen. Gör en begreppsordlista. Skriv ner om det är många krångliga begrepp. Jag tror att det här kan underlätta lite grann om man har de här nedskrivna. Det var allt i den här undervisningsfilmen. Se gärna fler filmer på någon av mina två youtube-kanaler.